1993 träffade Sorauno Koivosaari av lastlökan på ett vrak som slog fram och tillbaka i bottenvågorna. Han fick en idé. Tänk om han kunde ta tillvara vågornas energi. Rauno började jobba. Tusentals timmar. Resultatet blev Wave Roller. Och förhoppningsvis kan den börja leverera energi redan nästa år. Helt ljudlös och helt osynlig. Följ med i jakten på framtidens energi.